Vi har det som vi verkligen vill komma ut med nu. Det är vår föreläsning som heter Från rött till grönt. Där vi vill komma ut till din arbetsplats och se hur kan vi skapa mer medvetenhet hos medarbetarna kring stress. Ja, varför heter den Från rött till grönt då? Jo, därför att det röda symboliserar det stresspåslaget i hjärnan. Det som gör att du har en overload skulle man kunna säga. Det är det som gör att din kropp tar stryk och faktiskt hjärnans förmåga försämras.